kör vi iväg. Vi fick på det där däcket till slut. Datorguiding. Det var faktiskt lite roligt allt det här. Nu får vi bara hoppas att det där reservdäcket håller hela vägen. Till Jokkmokk. Vi är 1,5 mil från Jokkmokk nu. Det händer mycket när man minns damer. Nu är jag alltså i Jokkmokk. Och Malin och Britta tog sig hem säkert. Så nu vet jag faktiskt inte riktigt vad jag ska göra. Jag har inte direkt någon plan. Få se. Jag älskar Jokkmokk. Det är så himla mysigt här. Och sen jag gillar att det är liksom som samernas huvudstad. Det märks. Jag önskar att jag hade haft en vecka här i Jokkmokk och bara åkt runt och tittat på allting som finns att se. Men jag kommer faktiskt fara vidare nu. Jag har varit inne på en pizzeria. Jag köpte en kebabrulle. Men jag tänkte, jag är på väg nu. I alla fall, jag tänkte äta den på vägen någonstans. På något vackert ställe i naturen. Så ja, då får vi vidare. Så, jag har kört igenom Jokkmokk. Härligt. Alltid drömt om att komma hit. Paradise, Jokkmokk.